Välkommen tillbaka Det här är Enik Agriem igen. Jag ska gå igenom uppdelning faktorer. När vi pratar om faktorer som har jag sagt hela tiden är, eh, eh, handlar om multiplikation så Genom åren har du lärt dig att om jag har A multiplicerar med B plus C Så spelar Anna multiplicerar du in där Så har du ab plus C. Så om din produkt ser ut så här. Det faktorer ser ut så där. Den kallas för distributiva lagen. Och sen vi har också A plus B A, nej C är jag C plus D Då vet vi att det här A upphöjt till 2 Nej, A, A upphöjt till AC menar jag plus AD och sen vi har plus BC plus BD. Så om du ser ut så här, din produkt och vill du faktorisera faktori, faktorer ser ut så där. Och sen vi har de kvadreringsreglerna så A plus B upphöjt till två. Så har vi A upphöjt till två plus 2 AB plus B upphöjt till två. Eller A minus B upphöjt till 2 så har vi A upphöjt till 2 minus 2A B plus B upphöjt till 2. Så om din din produkt ser ut så här. Då är det den som är faktor eller den som är faktor. Det beror på om det plus eller minus. Och sen det sista vi har A, A minus B. Och sen A plus B. Alltså de är konjugata och produkten ser ut så här. A2 subterrar med B2. Så om du har produkt som den här då kan faktorisera på det sättet. Okay? Det är den som vi ska göra i framtiden. Många av uppgifterna eller några nej, många av uppgifterna är på det här sättet. De flesta till och med. Nu ska vi titta. Här kan vi se att vi har två produkter, ett, ja två produkter, två termer. Och det produkter, om vi tittar på den här så har vi två x, x. och den här är två sju x. Alltså multiplicera då. Så Gemensam faktor är två x. Det ser ut som distributiva, vi har gemensam faktor där. Då kommer vi göra det. Gemensam faktor går utanför parentes och den som är kvar i parentesen, den som är kvar. Vi har bara x. Och sen vi har plus 7. Där är vi klara. Därför att om du ska multiplicera den här så får vi 2 x 2 plus 14x. Okej, okay, i den här då ska vi se. I den här har vi 5 i upphöjt till 2 i upphöjt till 2 och sen den här har vi 5 gånger 2 gånger i upphöjt till 2 gånger i och sen här är det 5 multiplicerat med 3 gånger multiplicerat med i upphöjt till 2 inte 3. 2. Så ser du att jag har 5 i upphöjt till 2 som är gemensam 5 i upphöjt till 2 5. 2. Och den som går i utanför parentesen så har vi 5 i upphitt till 2. Och sen vi har den som är kvar i i in i parentesen är i upphitt till 2 där. Och sen vi har minus därför vi har subtra, minus där. Subtra med 2 i, den och den, 2 i som är kvar. Och sen är där med där är vi klara. Okej. Okay. Eh. Och sen den här är kan man fortfarande eh, Hur gör jag om jag vill faktorisera den här? Kanske Jag ska introducera nu. Du kan göra så här, vi kan i upphöjt till 2 minus 2 i plus 3 är lika med noll så letar du efter rötterna på den här. Om du kan hitta rötterna det betyder du kan faktorisera den. Vi provar. Pika-formeln i är lika med, vi har negativ, negativ 2 genom 2. Addera Så har vi negativ 2 genom 2, upphöjt till 2 minus jag behöver inte räkna den här nu så ser du att jag har negativ i den här i inuti parentesen och om det är negativ inuti parentesen det är ah, kvadra, kvadratrots tecken, inuti kvadratrots tecken. Om det är negativ då har vi ingen reella lösning så det betyder jag behöver inte göra mer än så som det här. Jag kan inte faktorisera mer. Oke. Okay. Minta kan handa at from the goal of factorisa. O then here is a sum a difference of quadrater, so ada konjugata dar X, dan x dar osen rooten ur ni y r 3 3 O, vihar, konjugata. Oke, o the har okay. mengatur at kan faktorisera, Men de är inte konjugata. Vi kan bara faktorisera om det är minus innan. Så den här går, går ej faktorisera. Det kan vi inte faktorisera den här. Nästa. Okej, okay. den här nu. Ska vi titta. Den här är ju, om du tänker så här att den här är ju x upphöjt till 2 och det här också är 3 upphöjt till 2. Och i mitten om i, i mitten, om jag kan hitta plus två gånger x. Det här är ju min a och 3. Om den här är samma som den där, det betyder att jag har x plus 3 upphöjt till 2. Ja, den här är ny. Intressant faktiskt. Okay. Vi ska titta på den här. Den här är ju A upphöjt till 2 och sedan här är 2 upphöjt till 2. Och i mitten så ser jag minus 2. Multiplicera med A och multiplicera med 2. Den där 2 där. Här 3 där är 3 där. Så 2 där. Så om den här är samma som den då får jag att den här faktor på den här blir A minus 2 i kvadrat. Mm. Vi får se om vi kan hitta mer. Oh, den här, vi ska titta. Då den här första är ju 2x i kvadrat och den här är ju 3 i kvadrat. Vi ska titta på i mitten, det ska vara plus 2 multiplicerat med a, det är ju 2x multiplicerat med 3. Alltså B. Så so, om den här och den här är lika då har jag bara en kvadreringsregel men tvärtom så har vi 2x adderat 3 upphöjt till 2. Men jag har inte ens kollat om de är lika. Jo, 2 gånger 2 är ju 4 gånger 3 är ju 12. Mm? Och den här är inte undergrads som du ser nu. Men jag har ju x här så om jag skulle den här, det är ju x upphöjt till 2 gånger x och den här är ju 4 gånger x, så det betyder att jag har gemensam faktor. Då är det distributiva lagen. om. Då har jag x, i utanför parentesen och den som är kvar x upphöjt till 2 med 4. Men som du ser här nu inuti parentesen är också en, en differensen av två kvadrater och du vet när differensen av två kvadrater, alltså a upphöjt till 2 minus b upphöjt till två är samma sak som a plus b a minus b. Det är den som händer här. Så har vi x nu, då har vi x minus 2 x plus 2 då är det de faktorerna. Så kom ihåg den här. Ja. Intressant om det där. Okay, vi tittar på den här. Mm. Vi tittar på den här nu då. Så har vi A upphöjt till 3 plus 2A upphöjt till 2B plus A B upphöjt till 2. Så ser du att det finns A överallt. Så om jag skulle Faktorisera A direkt så har jag a uppe till 2 plus 2 ab plus b 2. Och det vet du redan, den här ser det ut som vi har pratat om det många gånger. Så A, här har vi A plus B i kvadrat. Mm. Ja, du kan smälta in den, du kan pausa, smälta in den. Eller titta en gång till. Och den här som du ser, ser att jag har X här, jag har också X här. Och jag har 3 där jag har 3 där. Så jag kan använda den eh, distributiva lagen, så har jag 3 X. Den som är inuti är ju X upphöjt till 4. Så det är med 1. och x upphöjt till 4, jag skulle skriva x upphöjt till 4, det är samma sak som x upphöjt till 2, upphöjt till 2. Jag skriver det. Så 3x, x upphöjt till 2, upphöjt till 2, minus 1. Och 1 är ju samma sak som 1 upphöjt till 2, så jag skriver jag också 1 upphöjt till 2 där. Så nu ser du att det här är differensen av 2 Eh, kvadrater. Alltså minus kvadrat kvadrat. Då blir det konjugata. Alltså x upphöjt till 2 plus 1 x upphöjt till 2 minus 1. Men som du ser nu, den här igen är differensen av två kvadrater därför jag kan skriva fortfarande upphöjt till 2 där. Så har jag 3 x. x upphöjt till 2 adderar med ett och sen har jag x plus 1. X minus 1. Konjugata igen. Ja, så den här är ganska ny för den här kursen. Här du har inte haft det här i eh, matte 2b eller matte 2a. Okay. Så om du tycker att det är svårt så går du tillbaka och tittar en gång till eller prova och göra saker och ting själv. Eh, sedan 22 till 24, uppgifterna 1069 till 1092. Och sen, eh, vi ses till nästa genomgång. Ha det så bra.